Pojkarna
full smockat på dansgolvet. Men alla som är där dansar bra i alla fall. Ja, men det är riktigt bra. Let's dance nästa. Så ser vi så. Nu ska vi ta en Nelly Medusa. Nu blir det fort, fort. Yeah.
Bye.
så jävla härligt att vara jättefull. Det gör väl inget om man råkar ramla kul. Kan man dricka i året? Jo då! Och om våra jävla krymper och blir mindre, kan man alltid skaffa sig ett annat minne. Då är det sant det! Och mera brev, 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 m
Vi ska hålla igång tempot. Det kan ni ge er fan på.